integrationer och alltså man byter ut det här. Alltså det blir allt med oss. Alla. Välkomna. Föreläsning 5 handlar om Jack eller Bison som är en annan version av det programmet som klassiskt har hetat Jack. Och det här är alltså en kompilator som står CC för här. Jack är en compiler. Men egentligen så är det en parser-generator. Den genererar alltså en parser. Det man gör är att man skriver in sin grammatik. Säg att det är Java vi ska göra en kompilator för. På en fil som heter java.y, där y förstås står för Jack, så skriver man in sina produktioner, sin grammatik. Och så kör man det där genom Bison, som jag ritar som en liten maskin här. Med en intratt där man stoppar i grammatiken. Och en uttratt. Och ur uttratten kommer det, i alla fall om man skriver bison-d, där d står för definitions, så kommer det ut två stycken filer. Dels en som kommer att heta java.tab.c. Och det där är helt enkelt parser. Det finns en funktion som heter yyparse. Som man kan anropa. Och den funktionen är alltså parser. Och sen finns det en .h-fil, java.tab.h, som innehåller lite definitioner om man vill bygga ihop den här med andra delar av programmet, så definieras det en del saker med sådana brand och define-direktiv i .h-fil. Det här är alltså källkod i C. Den matar man in i sin C-kompilator. Om det nu är GCC om man kör Linux eller om det är Visual Studios C-kompilator eller vad det är. Och ut får man då en, inte körbar fil utan en objektfil. Java.tab.o eller om man kör på Windows heter den Obi, kör man Linux och Linux heter den Obi. Och den där filen skickar man till länkaren. Och ut ur den, jag skriver länkare här. Ut ur den, i alla fall om man stoppar in ytterligare saker som behövs i den här kompilatorn vi ska skapa. Scanner med mera behövs ju för att det ska bli en kompilator. Det vi får här är bara parser. Ut ur detta så kommer det då en körbar fil, låt oss kalla den javac.exe, som då är en kompilator. Nu får jag inte riktigt plats att rita trattar här. Här kan man då stoppa in sin java-källkod, foo.java, och ut här så kommer då, ja, vad man nu kompilerar till. Foo.exe om det ska vara en körbar fil, foo.class om det som Java-kompilatorn brukar fungera. Så, där har vi principen för Bison. Om ni jobbar i Visual Studio, det man gör är att man lägger till den här genererade filen i sitt projekt. Och sen byggs ju resten då, kompilering och länkning, byggs när man trycker på byggknappen i Visual Studio. Jag ska säga en sak till. Scannen. YPARS kommer att anropa scannen för att få nästa token på samma sätt som det är gjort i det här 2.9-programmet som vi har sett på landet. Och den förväntar sig att scannen heter YLEX på samma sätt som PARS heter YPARS. På det viset. Nu ska vi titta på hur indatafilen med grammatiken ser ut. Och
Är man... Ska man se det lite översiktligt? Java.y eller vad den nu heter, beroende på vad man har för språk som man vill skriva på. Den består, kan man säga, av tre delar, åtskilda av procent. Allra först kommer en deklarationsdel. Där man talar om till exempel vilka tokentyper som man vill använda. Sen kommer själva grammatiken. Med alla sina regler eller produktioner. Och längst ner så kan man stoppa in lite C-kod. Antingen om man vill ha saker som anropas av själva parsedelen medan man kör parsen. Eller om man vill bygga hela sitt projekt som en enda fil som man stoppar in alltihopa här. Okej. Okay. Då ska vi ta ett lite större exempel här. En... Vår enkla miniräknare, ska jag säga. Ett enkelt språk för enkla uttryck. Plus och gånger, ska jag säga. Så ska vi titta på hur det ser ut. Har du några frågor på det här när jag suddar ut den här snygga bilden här? C-deklarationen, ja, det är egentligen en vanlig C-kod som man förväntar sig ska stå i början på den genererade filen. Och den skiljer vi, eller markerar vi med procent vänster fiskmås, procent höger fiskmås. Och typiskt då så vill man inkludera saker. Vi kanske vill ha stdio.h om vi ska göra utskriften någonstans. Har vi include-filer som hör till projektet, till exempel har vi, tror jag, en global.h i 2.9-programmet. Kan vara bra. Och om vi har lösa extern deklarationer, extern int, tokenval är också en sån där sak som vi har i 2.9-programmet på labbarna. Det är alltså det lexikaliska värdet på de tokens man hittar. Scannen returnerar ju att jag har hittat ett tal. Den returnerar tokentypen som heter num. Men vilket tal var det? Jo, det finns i tokenval. Att det till exempel var talet 17. Så att det där är C-kod som kopieras direkt till Bisons utmatning. Alltså den genererade C-koden som är parsen. Sen kommer då Bisons deklarationer. Och här kan man spesa vilka token-typer som finns. Identifierare. Num som står för tal. Div. Mod, andra nyckelord. Och det kan vara bra att ha en avslutningstoken, done, som betyder filslut eller något annat som säger att nu är inmatningen verkligen slut. Dessutom så kan man använda vanliga teckenkoder, som teckenkoder för plus, teckenkoder för minus och så vidare, som tokentyper. Så till exempel hittar jag en plusoperator, då behöver jag inte göra en speciell tokentyp som heter plus PLS, utan jag kan returnera själva plustecknet.
För att allt samman ser egentligen koder, ID kanske blir 259, num blir 260 eller vad det kan. Och om man då har plus, ja, då blir det vanlig teckenkoden för plus 1,7. Okej, det här är deklarationsdelen. Sen plus plus, eller inte plus plus, procent. Och sen kommer själva grammatiken. Startsymbolen brukar heta start. Jag är inte säker på om det verkligen måste heta det, men jag tror att de alltid kallar det. Och låt oss säga att vi vill mata in en lista av uttryck. Och sen avslutas den. Man ser att den tar slut genom att den här done-tokenen kom. Om det nu är end of file man har hittat eller att man skriver done eller man har en annan symbol som talar om att nu är det slut på maten. Och sen har man ett semikolon som talar om att nu är regeln slut. Och det här motsvarar då det som vi tidigare har ritat som start-pil är följt av dist. Så att det här är när man bara pratar om grammatiker så brukar man ju rita på det här viset. Men det här är så jacksyntax, kolon och semikolon för att avsluta det. Om vi har en lite mer komplicerad regel så den för list. Ja, vad är list för något? Jo, det ska vara en lista av uttryck med semikolon och där. Så då kan man då skriva att en list är expert som ett uttryck följt av ett semikolon. Och för att nu tala om att det här semikolon ska komma i inmatning. Det betyder inte att bisonregeln tar slut, så har jag enkelfluttare. Och det är då en tokentyp. Semikolon är en tokentyp, men jag har inte deklarerat den här, utan då är det helt enkelt så att skannen returnerar tokentypen semikolon. Ungefär som du kan returnera ID och num och de andra som jag har deklarerat. Och eftersom en lista ska bestå av uttryck med semikolon mellan, så får jag säga då att, ja, sen kommer ju en lista. Och för att den här rekursionen med att listor består av listor ska ta slut någonstans, och då måste jag ha ett alternativt, en alternativ betydelse av listor. Den kan även expanderas till ingenting. Och för att det ska synas att det är ingenting här så, ja, man kan ju lämna tomt, men det kan vara smidigt att sätta dit en kommentar. Empty eller tomt eller något sånt här. Och ni ser att vanliga C-kommentarer med C-stjärna kan användas i bisonfilen. Så. Man brukar dela upp det på flera rader och låt mig då ta expression som exempel på hur man kan skriva det hela. Ett uttryck, ja, ni kommer kanske ihåg att vi gjort tidigare, ett uttryck kan vara dels ett uttryck som man redan har och så hakar man på en ny term. Eller så kan det vara en ensam term. Och så har vi ett semikolon för att avsluta bisonregeln. En grej som jag inte har haft med här är att man kan lägga dit semantiska aktioner. Ni kommer ihåg att i en syntax, i ett syntaxstyrt översättningsschema, där lägger man in semantiska funktioner. Vad ska hända när parsen har hittat ett uttryck plus en term? Jo, då ska den till exempel skriva ut ett plustecken. Den skriver printf plus. Sådär. Och det där är vanlig C-kod nu som kopieras direkt. Eller nästan direkt, vi ska se att det görs lite mer omöjligt. Men i alla fall det här exemplet kopieras direkt till utmatningen från BISO så att det sen kan kopieras med. Och det som kommer att hända är ju att när parsen sen körs och hittar ett uttryck plus en term, ja,
då kommer det här att utföras. Den kommer att skriva ut ett plustecken. Det här är då grunderna för visan och syntaxen för inmatningsfilen. Det kan ju, ja, det kommer att behövas lite fler regler här för att det ska gå att använda. Till exempel måste man tala om en term igen. Och sen behöver vi procent. Och sen några C-funktioner. Men jag tar dem inte i det här exemplet, utan det ska jag visa nog ett annat, lite bättre exempel med en miniräknare som faktiskt räknar. Man ska kunna mata in uttryck. Och sen ska den inte bara skriva ut som det här är ett exempel som jag inte bara skriva ut postfixkod, utan den ska faktiskt räkna ut vad det blir. Och det är nästa grej som kommer. Frågor på det här. Då har ni sett grunderna för hur .y-filen ser ut. I Visual Studio så får man då lägga till .y-filen och som jag sa då även .c-filen när man har kört det första gången. Och sen får man komma ihåg att när man ändrar i .y-filen så måste man köra Bison. Man kan köra det för hand i ett skalfönster eller ett kommandofönster. Och då får man komma ihåg att .c-filen ändras ju då, så att då får man kompilera om projektet, bygga om projektet. Det finns sätt att i Visual Studio göra det automatiskt, så att den automatiskt kör Bison. Men i Visual Studio 2010 så är det lite krångligt att göra det, så det kan vara lättast att ja, köra Bison för hand. Och bara komma ihåg att man måste köra Bison för hand. Skrift av 14. Och hur gör vi det där? Jo, ni kanske kommer ihåg att vi pratar om attribut i ett parsträd. Vi tänker oss, ja, vi tänker oss inte parsträd som har en massa extra saker, utan vi tänker oss ett syntaxträd. 2 plus 3 gånger 4. Och sen kommer ihåg att attribut, det är värden som man kan knyta till noderna. Och de värden vi pratar om nu, ja, det är just i det här fallet värdet av uttrycket. Så värdet på 4, ja, det är 4. Värdet på 3, ja, det är förstås 3. Och sen när vi gångrar ihop 3 och 4, ja, då får vi ett värde som ska beräknas, som är det där gånger det där, alltså 12. Och från andra hållet så får vi ett värde på 2, som är 2. Och här ska vi addera ihop 2 och 12 så att värdet ut är 14. Och det där finns inbyggt stöd för i Bison. Vi har någonting som jag kallar för dollargrejer. Som är helt enkelt lika med sådana här attribut. Värden som man kan sätta på underträdet. Och vi ska då titta på i det här exemplet hur man gör. Så vi behöver dels en grammatik för enkla uttryck. Och så behöver vi dessutom räkna med hjälp av de här attributerna eller dollargrejer. Jag ska visa hur det ser ut i Bison-filen. Kalkylator.y.
Jag börjar med C-deklarationen allra först. Vi ska skriva ut saker, så jag inkluderar STDIO.2. Vi kommer att behöva C-type.2 för att... Ja, när det kommer en siffra så ska vi se att det är en siffra, C-type. Och till exempel makrotisk digit som kodar om någonting är en decimalsiffra. De tokentyper vi behöver, nu kommer vi till bison delen av deklarationsdelen. Det är egentligen digit. Och då betyder siffra. Sen plus och gånger och sådana, då använder vi helt enkelt teckenkoden. Det behöver inte göra nya speciella tokentyper för det. Så, procent. Och så kommer vi till grammatikdelen och den första. Och nu fick vi dessutom svar här på min fråga när jag tittade mina anteckningar. Om ifall startsymbolen måste heta start. Nej, det behöver vi inte. För här har jag kallat det för line. En rad alltså. Vad består den av? Jo, den består av ett uttryck. Expression. Och ett radslut. Och då är det precis som vi ser här att backslash n betyder radslut. Och sätter jag in en enkel knuffar här så är alltså tecken på det för radslut. Och vad ska vi göra när vi har hittat ett uttryck? Jo, vi vill skriva ut det. Så jag lägger till en semantisk aktion här. Som säger printf procent d radslut också så det blir lite snyggt utskrivet. Och hur får jag då tag i uttryckets värde? Jo, nu kommer de här dolda grejerna. Det är nämligen så att det som står till höger om kolonet här, alltså i den expanderade delen, den högerdelen av regeln, så heter expert $1. Nästa grej, om det hade haft ett värde, heter $2. Nästa grej heter $3 och nu är det själva den semantiska aktionen som heter $3. Dess attributvärde. Och line här. Dess attributvärde är $. Så för att skriva ut värdet på uttrycket så skriver jag då printet procent till $1. Så. Och sen slutfiskmås och sen är det slut på den här bison eller jack-regeln. Så jag sätter ett semikon. Och här har vi då C-kod som bara nästan kopieras rakt av till utmaningen från bison. För att $1 kan man inte skriva i C och det ska gå igenom kopieringen. Utan vad som kommer att hända här är att den här vi som byter ut det här mot någon variabel som den har i tärn. Som innehåller värdet på domänet. Och ja, procent D betyder ju heltal och som default om man inte har sagt någonting annat. Så de här dollargrejerna är hela tiden heltal. Vi ska se vad kan hända på det. Nu är det helt. Okej. Låt oss titta på hur expression blir. Exper. Ja, nu har vi samma princip som jag har förut att antingen kan det vara att vi har ett uttryck som tidigare som vi hakar på en term, på en plusterm, eller så är det en term. Och då ser det ut så här att uttryck kan vara uttryck plus en term. Eller, och sen ska vi skriva en semantisk aktion, för vad ska vi göra när vi hittat ett plus på här? Eller så kan det vara bara en term. Och sen ett semikon och så slut. Det där är grammatiken, alltså produktionerna. Men vi behöver semantiska aktioner. Vad ska vi då göra när vi hittar någonting plus någonting? Jo, då ska vi addera ihop dem. Så jag skriver en semantisk aktion här.
Och hur ser den ut? Jag kommer ihåg dollargrejerna. Det där är dollar-dollar, det här är dollar 1, dollar 2, dollar 3. Eller rättare sagt, deras attributvärden är dollar 1. Så att då ser det ut så här. Dollar-dollar är lika med dollar 1 plus, ja, dollar, vadå förlåt? Dollar 3, precis. Det är den sak som man brukar göra fel på att man tänker på. Plusen glömmer man bort, för det är ju den med dollar 2 och dollar 3 i termen. Så. Dollar dollar lika med dollar 1 plus dollar 3. Och så byter vi som ut det där med några variabler som den har skapat. Term. Ja, om termen nu är också ett uttryck. Ja, då ska vi bara kopiera termens värde till uttrycket. Så där blir det dollar dollar är lika med dollar 1. Semikolon. Slut här. Och det är också så att just det där med att bara kopiera värdet från dollar 1 till dollar dollar, det är default. Så att om jag inte skriver någonting alls där, så blir det så i alla fall. Default. Term är antingen term gånger faktor, eller så är det bara en faktor. Och sen semikolon för avslutning. Och vi behöver även här semantiska aktionen. Ja, termen gånger faktor ska bli den termen. Alltså dollar dollar är lika med dollar 1 gånger dollar 3. Semikolon slutar. Och faktor, ja, låter jag så tomt så att defaultet blir dollar dollar lika med dollar 1. Och det här är ju precis likadant som den där. Faktor kan vi definiera. Vad är en faktor för någonting? Faktor. Ja, antingen så kan det vara att vi har hittat en siffra. Jag skriver digit här, för att jag hade ju skapat token typen digit. Eller för att kunna hantera parentesen. Digit är ju en ensam siffra, är liksom den minsta delen i grammatiken. Men om vi stoppar in ett uttryck innanför parenteser, ett uttryck vilket som helst, så blir ju det en ny minsta del här som ska stoppas in i den här grammatiken. Sen måste man förstås parsa uttrycket som står innanför parenteserna också. Men när det gäller grammatiken på den här nivån så stoppar in parentesuttrycket som en enhet. Och sen klapp. Och så behövs en semantisk aktion också, för att här är det ju, här funkar det inte. Här funkar det med default-regeln. Dollar dollar är lika med dollar 1. Värdet på siffran här stoppas in i faktorn, så att säga. Så där behöver man inte skriva någonting. Men här, ja, dollar 1, och det är ju värdet på den där parentesen. Det var inte det vi har, utan vi har den där. Så att här måste jag göra en semantisk aktion. Dollar dollar är lika med dollar 2. Så. Och sen är hela syntaxen klar. Återstår nu lite C-kod för att det ska bli ett fungerande program av det. Men innan vi tittar på det så ska jag säga lite grann om typerna. Ja, visst. Efter det här eller-tecknet, då börjar de här dollar 1. Ja, då börjar det om. Så att det här är dollar 1. Men om vi kommer in i det här så
den här produktionen så är det här dollar. Så att det är inte dollar 1, dollar 2 och så vidare. Det är ju två olika produktioner för faktor egentligen. Och det är bara att man bygger ihop det lite grann med L. Jo, jag skulle prata om typer och man kan i deklarationsdelen här tala om att det är en annan typ och man kan till och med ha flera olika typer i samma grammatik. Det var en liten utvikning. Tillbaka till kalkylatorn här. Och vi behövde lite C-kod här nu för att bygga ihop det här till en fungerande miniräknare. Ni kommer ihåg att jag nämnde att Bison och Jack, precis som den genererar en var som heter Y-pos, en funktion, en C-funktion som kan anropas, så förväntar den sig att det ska finnas en scanner som den kan anropas som heter Y-lex. Den förväntar sig också att det ska finnas en funktion som heter YR som du kan anropa om det blir fel på inmatningen. Det vill säga, inmatningen som den får stämmer inte med grammatiken. Och vi behöver en main-funktion också, annars blir det inget program. De tre funktionerna ska vi skriva. Som inte tar några argument
var någonstans den ska hämta sin text, den läser, och den läser från samlar inåt normalt. Det är inte något som säger att den måste göra det, men det är samlar och nu ska vi göra det här. Vad gör den då? Jo, vi gör det lätt för oss. Den funkar nu på samma sätt som scannen i 2.5-programmet. Alltså den läser ett tecken i taget. Är det en siffra? Ja, i så fall så har den hittat ett tal. Och den siffrans värde, 7 eller vad det kan vara, ska läggas in i dollarsystemet. Hittar den någonting annat? Ja, ett ramslut, ett plustecken, ett gånger, en parentes eller vad det kan vara. Så returnerar den det tecknet, alltså dess teckenkod. Så låt oss göra så här. Int C är lika med get show. Jag läser ett tecken och lägger i variabeln C. Om det var en siffra, if is digit C. Då ska jag göra två saker. Den ena, eller rättare sagt den andra, det som vi ska göra sist, det är att returnera token-typen digit, att ja, jag har hittat en siffra. Men vilken siffra var? För på något vis måste vi få in någonstans alla de här dollargrejerna som vi räknar med, plus och gånger, de kommer ju någonstans ifrån. Och från början så är det just de siffror vi skriver in. Om jag har skrivit en trea och matat in som inmatning, ja, då ska värdet 3 in i dollarsystemet via digitalt. Och då finns det en sån här ett YY-namn till, nämligen YY11. Och där, i den variabeln som heter YY11, där förväntar sig vi som att det lexikaliska värdet, alltså vilken siffra det var. Jag skriver YY11 är lika med, och om jag har matat in en siffra, och den siffran ligger i variabeln C. Hur gör man om det till värdet på den siffran? Så att 7:an blir värdet 7 till exempel. Jo, då gör man så här. C minus 0. Vad innebär det där? Jo, om jag matar in en 7:a på tangentbordet till programmet, så det som ligger i variabeln C är ju inte värdet 7, utan det är ju teckenkoden för 7, som jag inte kommer ihåg vad det är, men låt oss säga att det är 39. Hur gör man om 39 till en 7? Jo, siffrorna ligger i följd, i alla fall i moderna teckenuppsättningar. Och om jag då drar bort teckenkoden för 0, så jag kan säga 32. Ja, 39 minus 32, det blir 7. Så då får man 7 som jag skulle. Och lägger i det. Och sen den där 7:an kommer att stoppas in i $1 av visorn. Och sen så returnerar jag också digit, så då vet den att jag här har hittat en siffra. Så scannen returnerar två olika saker. Vilken token typ var den och det lexikaliska värdet. Nu går vi hitta en siffra. Om det inte är en siffra, ja, då returnerar jag själva tecknet C. Teckenkod. För när jag har skrivit enskilda tecken med enkelfluttar i grammatiken, plus till exempel, ja, då är det teckenkoden för det. Så då funkar det att returnera C. Alltså teckenkoden för det. Och ja, som ni ser, jag får mata in ett uttryck utan några mellanslag, för mellanslag hanterar jag inte på att visa. Men det parenteser plus och gånger och ensiffriga tal. Och sen tar raden slut när jag skriver radslutstecken. Och jag kan bara mata in ett enda uttryck. Det finns ingen regel som säger att det kan vara fler. Okej.
Sen behöver ni IIR också. Den är inte så komplicerad. Det är en funktion som tar en sträng som argument. Eller rättare sagt, den får en sträng som argument från BISO. När, eller inte från BISO, utan från den BISO-genererade parsen, ska jag säga, så att inte rör till här. Den BISO-genererade parsen, när den hittar ett syntaxfel inmatning, inmatningen stämmer inte på grammatiken, till exempel det kommer 2 plus 1 och 5, då anropar den IR. Den upplysande strängning som den skickar med som felmeddelande brukar vara syntaxerror. Och ja, jag kan ju skriva ut den. F-print-F, S-3-R, procent S, backslash R, S. Och sen kan jag ju avsluta hela programmet med exit failure, eller vad jag nu vill göra. Så, det är IR. Och jag sa också att för att det ska bli ett fungerande program som är för mig. Och vad ska main göra? Jo, den ska anropa parsen så att den startar överhuvudtaget. Den skriver i pars. Så. Och sen return 0 och slut. Så. Då har ni en komplett miniräknare. Som kan plus, plus, gånger, ensiffriga tal och parentesuttryck. Och det som man ska komma ihåg då förutom själva syntaxen för grammatiken, det är ju det här att ja, den genererar en funktion som heter y-parse som man kan skapa. Och denna y-parse förväntar sig att det finns en funktion som heter y-lex som man kan anropa, som returnerar en tokenkod enligt de här tokentyperna som vi har definierat. Och den förväntar sig också att lexikaliska värden då behövs hamnar i variabeln i en vall från scan. Och så behövs den i R också. Om ni har tittat på 2.9-programmet någonting lite mer grundligt så har ni kanske sett att det finns en variabel som heter tokenvall. Det är det lexikaliska värdet. Så att om man ska, som ni ska göra en eller annan, ska bygga ihop en BISO-genererad parse med resten av 2.9-programmet, ja, i så fall behöver man på något vis överföra tokenvall till i en fall för att vi så ska få tillgång till. Det är en sak.